Nu håller jag på att göra lite mat. Nu blir det tredje gången någon gång som jag äter av den här grillade ytterfläskfilén som jag stekte i lök och vitlök. Och sen här äter man sig paprika till. Så det är den grytan som man får med den. Nu steker jag pommes frites till här lite då. Eller pommes som jag brukar säga. Jag har faktiskt lite bea också. Garnesås. Nu klämde jag ju en sån här liten favoritub. Väldigt viss tub till den lite större än den där då. Nu skulle jag krydda svartpeppar där, eller tänkte jag då, så de satte det där locket på att stå och krydda 100 år där, liksom, utan att kommit ut svartpepparkorna. Så att jag tog lite kaviar på sig där, sen ska jag ta kolsyra lite vatten där, tänkte jag, så jag har lingon där. Och så att, ja, så att nu ska jag steka det här då, så att, får se, så att det blir nog klart snart, det går ganska fort, så att, men, ha det bra allihopa, och vad är de med, ta på själva, hej, jag kan avsluta med de här stekande pommes. Hej, hej. Ja, kanske en bulle till kaffet sen om jag gör lite kaffe. Om man sparar och ser, den är ganska hård nu. Men det gör ingenting. Den duger bra att äta ändå. Blir lite tugga extra om man säger så. Hej. Oj, vet du vad jag upptäckte? Jag har suttit och ätit och brödet här, kolla. Mögel. Hoho. Ja, jag hoppas inte alltihopa är mögligt. Får se hur det har klarat sig då. Man vet aldrig. Jag tog bara bort möglet, så det var inget fel på den annars, så att det var någon som sa att det gör ingenting om det kommer lite mögel på brödet. Det var en släkting som sa att det är penicillin, så att det inte vet jag vad som är sant eller inte sådär. Ja, men jag tog bort det lilla som var mögliga där, så att, och sen äter vi vitlök till, så lite ost och lite kaviar, så tar jag och sticka färdigt det där, och sen värmer på den där sista lite fläskfilén med en massa paprika. Ja, nu tar jag dem med färdigstekta. De ser jättebra ut. Jag har använt den grillkryddan. Jag har använt den grillkryddan. Jag har använt lite paprikakrydda på. Och lökpulver. Och sen svartpeppar. Och sen har jag då... Ja, det var det som jag haft då. Så att jag kan ta lite tabasco till som jag har lust. Den här osten som jag köpte på Nativo lite var då. Ursäkta, på motorfestivalen. Det var ganska dyr, när jag sa förut kanske på en video där, att den kostade på 50 spänn och sådär. Och jag skulle ha till pasta, tänkte jag, skulle jag riva den, eller vad ska jag säga? Jag menar, riva den där i ett rivjärn, tänkte jag då. Och ha till spaghetti, tänkte jag då. Spaghetti kött var så. Men när den lägger så länge i kylskåpet, alltså den är alldeles stenhård. Som en sten, så är det bara dong, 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 dong. Jag får äta den ändå, men det, ja, men den är, ja, det går på att gå och äta, så det är ingen fara. Så att, ja, ja. Det har liksom, ja, sånt i livet. Ja, så kan jag göra matvete den där också, och den där pulpa, eller sådana där krossade tomater där. Den går var från Mattias då, så att, som jag läste på, han var ju med i dem med sin tjusiga motorcykel för ett där, så att den som man kan sätta någonting med tummen på eller vad det var, så startade den sen då. Det var en sån här specialgrej, jag fattade mig inte på det där riktigt. Det finns mycket data nu för tiden i fordon och sånt där, det är helt otroligt alltså. Jag fattar ingenting den. Ja, jag håller på med eloil och keyboard och sådär. Ja, lite, jag vet vad jag vill säga, men det är så här lite i alla fall, men någonting, så att, men det är så mycket med, eller det här elektroniska nu för tiden och sådär, så att men som sagt, vad, vi kan väl avrunda med en stegosaurus idag. Hej, ja, jag är inte klar ännu. Hej så länge. Ja, då är det dags att lägga upp på tallriken, tänkte jag. Och den är ju då, haha. Så att, men nu ska vi lägga upp det här först då, så att ett ögonblick. Jag har lite fler redskap behövs här då för att kunna hantera den där grytan, tänkte jag då. Nu ska jag upp med ytterfläskfilén också här då. Ja, och vad säger vi nu då? Jo, dinner time! Ja, nu är maten klar, så nu ska jag ta och käka lite grann så att, ha det bäst allihopa och vad är de med? Hej! Ja, nåväl, nu var det understökat i köket här, diskat och allting, så att så nu med det har torkat och diskat allting, så nu ska jag bara sola lite vatten där. Jag hoppar över kaffe och bulle helt och hållet, så att jag ställer in resten i kylskåpet, så att så nu får det vara nog, så jag ska bara lite kolsyrat vatten, varit sugen på det, så är vi så här. Hej ihop, ha det bäst, vi syns sen.
Ja, hej, detta att jag har retro-keyboard, jag tror det kan ha kommit i mitten på 80-talet, någon gång kanske mellan ja, 80, 84 och 88, 89, någon gång kanske gissa på detta keyboard. Jag har PSR-60, det där keyboardet, det är sådana lite äldre då, som sagt var. Så att, jag tycker det är väldigt kort med de här, så att, väldigt speciellt ljud, och jag kommer hitta på lite grann och tuta och köra lite av varje då, så att, jag hoppas att det är bra. Nu har jag lite läsglasögon på mig för att jag ska se texten var då, så att, jag hittade adaptern till den också då, vet du, så att, men som sagt var, ha det bäst allihopa, och vad är de med, tror på själva, hej, och sluta med Nusren, hej. Jo, jag skulle bara vilja tillägga att videon som kommer efter den här videon nu, det är en liten improvisationsgrej som jag en egen låt som jag gjort på den här keyboarden då, Yamaha PSR-60 då, retro-keyboardet som är från mitten på 80-talet, så att det kommer efter den här videon, så att mycket välkomna dit som har lyst. Ha det bästa, hoppas varje dag med tro på själva. Hej!